Skitsamma gänget, vi ses om en vecka. Då jävlar ska vi blanda. Då blir det rye och bourbon. Nere från Ven i Skåne. Vi ses då. Hej då! Hallå där, välkomna tillbaka till Café och Regn. Idag hade jag tänkt så här, men nu ska vi åka till Skåne och testa svensk bourbon och svensk rye. Nu får det inte heta bourbon i Skåne, men ja, svensk majsviska i alla fall. Men då ringer ju en så kallad legend från Jämtlandstrakterna och säger så här, hör du, jag kom upp idag, jag ska fota dig. Och då tänkte jag så här, men vad fan, då kan vi inte hålla på och prata om någon skånsk sprit. Om hur gott det är. Baileys. En sexa Baileys. Och jag kommer då från Bräcke, men det vet ni ju redan. För nytillkomna tittare som inte vet det så heter jag Emil Öreng. Och bakom kameran så har vi Robert Ekblom. Hallå, hallå. Och från Bräcke så finns det ungefär tre väldigt kända personer. Varav två är kända och en är en sån här legend. Den ena heter Gunder Hägg. Som var en löpare av rang. 30- och 40-tal. Och den andra är Maud Bernhagen. Från Nyhem. Som är TV4-sporten. Men sen har vi en legend. Som de flesta vet om. Och om man inte vet vem fan det är så får ni veta det idag. Välkommen, Leif Milling! Men tackar! Hallå! Otrolig karl! Leif Milling! Det stärker mig. Ja. Ja. Mm. Ursprungligen från? Ja, kan vi dra till med Ånge är ju ganska säkert. En centralort i mellersta Sverige. Ja. Ja. Ånge är ett jävla skithål, det kan vi meddela. Men! För är det, men nu bor du inte i Ånge, eller? Jag bor i Jimdalen. Jimdalen. Smaka på det, du. Ja, det är fint. För det är i Jämtland. Det är det. Det är i Bräcke kommun som Bräcke, ja. 840. 60, en gång i tiden. Ja. Så är det. Har man det samma? Ja, skitsamma. Nej. Jag tänkte vara lite något skallgris. Jag är ju legend. Jag är gammal. Ja. Ja. Det fanns ju inte postnummer då. Nej. Nej. Det var bara... Fanns knappt post på den tiden. Till och med så gammal är Milling. Men det hade... Posten kom för några år sedan. Mm. Men Leif Milling, vem är du? För de som inte vet. Ja, jag är en fotograf som börjar på att skriva. Mm. Och hade väl tur att ha väldigt goda vänner omkring mig. Det är ju så när man ska ha ett elitlag i hockey till exempel. Mm. Nu har ni försökt med Umeå, har jag hört. Vi kämpar på. Parentes. Ja, i alla fall så har jag haft en lycka. Jag har haft väldigt bra medarbetare. Och då blev jag världsmästare så sent som när du blev det. Och då är det. 21-22 va? Ja, något sånt. World Best Cookbook Photographer. Ja. Det smakar på det. Ja, det är bra. Ja. Det ligger rätt i munnen. Ja, så är det. Men du har du... Innan det då? Har du alltid fotat eller vad har du gjort innan det? Jag är nu tror jag Svenska Fotografernas Förbunds äldsta, eller snudd på äldsta fotograf. Alltså jag var yrkesverksam på heltid sedan 1980. Ja. Och fortsätter ju med det. Det är ju helt fenomenalt. Det är nästan lika gammal som dig, Robert. Ja, faktiskt. Ja. Jag hänger mick. Nej, men det spelar ingen roll. Man behöver inte höra Robban så mycket. Men nu håller du på med en ny bok. Ja, det gör jag. Ja. Vad ska den handla om? Ja, det är där du kommer in, Emil. Mm. Du är ju från de stora skogarna. Nej, det. Ja, det är så här att mina tidiga böcker har egentligen varit självbiografiska. Jag älskar att berätta om mitt liv. Man är ju lite ego, va? Ja. Det är underbart. Hyfsat. Och då träffar jag ju då fantastiska människor. Ja. Så nu ska vi ta en ordentligt lång skogspromenad. Och där möter man människor som har haft skogen eller har skogen som sin bästa vän. Mm. Man gör liksom inte bara bräder i skogen. Nej. Man gör barn också, höll jag på att säga. Ja, det kan man göra. Ja. Absolut. Så skogen är viktig för så många människor. Ja. Och det vill jag nu visa med min bok Älskade skog. Vad fint. Ja, det är det. Ja. Och vi ska ju då göra lite drinkar idag som faktiskt ska vara med i den här boken. Mm. Och då har jag tänkt en av de här drinkarna. Vi har en god vän, både du och jag, som heter Eva, som hon gör allting som har med gran att göra, eller hur? Absolut. Ja. Och en av de här grejerna hon gör som mest, hon kallar det för
vad heter det? Gransirup med Zeta. Ja, det beror ju på att hon... Hon är också gammal. Ja, men det var så att vi hade Zeta på bilarna i Jämtland en gång i tiden. Mm. Och hon gick en utbildning i Jämtland som heter Eldrimmer. Där man alltså utbildade, det blev mest kvinnor som gick där och blev mathantverkare. Ja. Och blev också världsmästare, vet du. Rätt många, de känner ju du till. Mm. Och de passar ju på besöker under min vandring då. Ja. Det har en klar anknytning till... mathantverk. Vad kul. Ja. Och en god vän till mig heter Jonas Larsson och han driver Tevsjö destilleri. Och det är han som då hjälper Eva och egentligen kombinera gransirup med en av hans klassiska akvaviter. Så den ska vi börja med att blanda på. Och nu ska vi göra något som är ganska spritigt men som har väldigt mycket med skogen att göra. Ja. Så vi ska kombinera, för den här kallar de för gransirup avec. Wow. Ja. Men jag tror att man kan dricka den här före. Man behöver inte avsluta någonting. Så vi har 3 centiliter av den här gransirup av veckan. Då har man också gjort gran här som en liten gran. Så man ska se att det är gran. Annars kan man glömma bort det där. Nej, det där. Sen finns det en svensk flagga som man säger att det är Sverige också. Har du sett vad listigt? Ja, det är samma som med Karlshamns flaggpunch. Jag tänkte just nämna flaggpunchen. Ja, och vart görs den? Den görs i Karlshamn. Nej du, den görs i Finland för fan. Ja, vad bra. Ja, så där det kan man fan byta flagga på när det är även. Så om man ska köpa flaggpunch, då behöver man inte köpa den. Så då har vi blandat den här. För när jag tänker också, framförallt när jag är uppvuxen, så de gånger jag följde med farfar och pappa. Mm. Antingen på pass eller vad fan man nu skulle göra. Mm. För båda de var ju skogsfaktorer. Så de är ju verkligen uppvuxna i skogen. Sen tog vi över ju SCA-kåken, vet du, Bensjö. Wow. Ja, och den har vi kvar. Men kaffe var alltid en stående inslag. Så kask. Mm. Wow. Jaha. Ja visst. Och så gransirup. Vilka minnen har man inte av den drycken, så att säga. Ja. Hur mycket kask har du druckit genom åren? Åtskilliga kubik, jag vill säga. Kubik? Man hatar ju inte ordet. Ja, men det är ett fackuttryck från skogen. Vet du? Ja. Ja, men det köper jag. Ja. Och när man också gör då, vad hade du för sprit idag? Kommer du ihåg det? Ja, renat. Renat. Det har vi ju inte här. Eller jo, det har vi visst. Titta vad vackert. Renat. 2 centiliter av den. Så nu har vi ju egentligen en klassisk kask med en skvätt gran i. Sen behöver vi inte så mycket mer, så ska vi röra det här. Här bygger man egentligen upp det som att man skulle bygga en, ja men en old fashion eller typ en Negroni. Så 3 delar sprit, lite olika som ska passa ihop och så rör man ihop det här helt enkelt. Hade du det i kåsar eller hur drack du det? Ja, det eller var det skitsamma? Ja, när man blev lite äldre då hade man en kåsa. Den drack man ju alltid. Va? Så den här då ska man väl dricka ur sin egna kåsa, gissar jag. Okay. När man om man väl har en. Annars är väl... Färgen är väl inte så. Det var väl lite grann så att man skulle helst se botten. Ja, nu ska vi ha ett mynt då. Ja, så var det. Ja. Men nu vill man gärna se hur färgen på den här blir. Så en isbit. Ska vi sila upp det här med länk. Är så vackert. Men det här blir fint ju. Oj, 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 oj. Och namnet på den här är väl ganska självklar. Millingskask. Ja, det är som att få en egen väg upp. Kallad. Ja, lite. Ja, det är samma. Det är exakt samma. Tänk dig när du får det i Bräcke. Jimdalen. Ja. Jo, men i Bräcke kommun. Ja. Den kan ju bli vart som helst. Behöver inte vara Jimdalen. Milling Road. Där har vi den. Ska vi smaka den här kanske? Ska du smaka, Robban? Men det här är väl åt er proffs. Ja, Millin dricker inte såna starka grejer längre. Det är för att han har druckit en kubik kask. En kubik. Då tror jag det får vara bra. Ja, det, vi stannar på det. Mm. På den måten. Men det går ju att göra en väldigt enkel sån här. Kirna. Ja. Ja, men det här var gott. Herregud. Den ställer vi där. Sen ska vi göra en till drink. Ja. Och då ska vi in i skogen lite mer, men vi ska... upp i de här höga, inte höga noterna. Är du en sångare av rang du också? Knappast. Knappast. Elbas. Elbas. Mm. Går ju att sjunga med den då. Ja.
Men här är grunchen, och grunchen då, det är ju alltså en gransirupunch. Så det här är också från Tevsjö destilleri, och också egentligen, jag tycker den här är en jävla rolig version på en punch, för att det smakar verkligen gransirup, men det smakar också punch. Så det blir som så här, för att lukta på det här. Åh, underbart. Åh, herregud. Ja, den här är fenomenal. Jävligt underskattad. För folk som gillar en god punch, köp hem det här, för då får man lite mer sådana grejer. Sen ska vi in med lite mer gran. Finns ett destilleri i Tör i Norrbotten. Och så en gubbe som heter Dennis. Han är lite yngre än dig, men troligtvis också en kubikkask i kroppen ibland. Han har gjort Norrbottens Ier. Det här heter 002 Forest. Den här har gjort med tall och gran. Så det känns ganska logiskt att ha den i också, tillsammans med det här. Så du bara luktar på den här, så här. Så här har du verkligen. Gud, vad... Ja, den är helt otrolig. Oj, oj, oj. Och kanske de snyggaste flaskorna i branschen. Den ska vi då blanda upp med lite lingon för att få syra. Så det är lingon då. Det här är från en gubbe som vi kallar för Bär-Jesus ute i Bullmark. Vet du fan hur många kubik kask han har druckit, men det får han att svara på själv någon gång. Lite socker. Aha. Ja. Så ska vi skaka upp där. Och jag drack ju inte kask eller något kaffe när jag var yngre. Så jag fick alltid ta med mig cola. Så jag hade alltid med mig Coca-Cola. Ja. Inte O'boy och sånt där, utan fick med mig en petflaska med cola. Nu ska vi blanda upp det här med något som heter Cola Bianco från Ekobryggeriet i Norrköping. Och det är mest för att vi inte ska förstöra färgen på den här. Färgen. Vi ska inte förstöra färgen på Millings bil. Med... den i alla fall. Nej, han är så noga med den färgen, vet du. Det är... Nej, men det är alltså en vit Bianco. Den här kan du smaka på. Den här är alkoholfri, vet du. Det gott, va? Nu skulle man... Om man synskadad skulle man nöja sig med den här. Jag tror det, va? Mm. Det är väl... Ja, det... Jag tycker den är fenomenal. Och det passar ju, vet, med lite graniga tonerna. Men boken nu då, när kommer den här ut? Vet vi det? Ja, det vet jag. Den kommer ut i december. Ja. Och den blir typ coffee table storlek, alltså cirka 30-30 centimeter. Ett par hundra sidor. Och boken finns ju redan nu som ljudbok på Storytel. Och den här tryckta varianten av boken kommer att innehålla recept både på mat och dryck. Mm. Man kan säga så, efter en lång skogspromenad. Ja. Vad vill man göra då? Supa. Ja, man släcker törsten, va? Ja. Då tänkte jag, nu höjer vi ribban lite grann. Ja. Då ropar vi in i Emil, va? Så får, just det. Då sköter du om själva fördrinken. Ja. Mm. Sen kommer de andra från olika håll in på gläntan där i skogen. Just det. Och visar upp sig och får smaka på deras mat, va? Ja, och så det blir ganska mycket matlagning också. Ja, så då blir det andra avdelningen i boken blir en kokbok. Ah. Fast det är ingen vanlig kokbok. Nej. Det har jag haft på mina tidigare som underrubrik. Ja. Vad blir det för version nu då? Texten upp och ner. Det kanske blir ett frågetecken efter. Ja. Ja, jag vet faktiskt inte. Nej. Det finns ju någon som heter förläggare och förlag. Ja. De har ju en otrolig konstig inställning att de ska vara med och bestämma ibland. Tråkigt. Och så vi vet... Nej, de har varit jättebra. Så ja. Det här blir fint. Ja, vi vågar inte säga något nu. Vi får se sen när det blir. Det ska bli jävligt kul att läsa den. Jag kan tala om att vi har redan nu över 500 förbeställningar. Ja, du ser. Så förväntningarna är stora på oss nu. Så det är bäst att blanda. Ja, det här. Nu måste vi leverera. Men om man ska köpa och förbeställa den här boken, vart gör man den? På min... hos Leif Milling. Leifmilling.se. Ja. Originellt. Ja, originellt. Verkligen. Precis som Leif Milling själv. Och då får vi väl tacka då. För att du kom. Lycka till med boken. Jag hoppas att den säljer slut. För någon gång ska du gå i pension. Nej. Nej. Skiter vi det. Ja, hej då. Vi ses nästa vecka. Det här är ju fantastiskt. Fan vad gott. Vad fint.